Och under själva gjutningsprocessen så har jag förstått att man kan vara 5, 6, 7 personer som samarbetar. Ja. Vad är det för olika roller de här personerna har under själva gjutningen? Ja. Ja, jag har ju ett speciellt gäng som jag är väldigt trimmad med. Allt förberedelsearbete kulminerar 11:30 på en fredag för det mesta. Och då samlas vi gänget som ska gjuta. Och det består av 3 killar som hanterar den varma glasmassan. De hämtar den i ugnarna, i järnskopor. Det finns en kille vars enda uppgift är att snippa, att klippa bort glas som inte ska med i formen. Det rinner över skopan, han ser till att det blir rent. Han klipper också så fort skopan har hamnat i formen. Sen har jag 2 personer som assisterar mig när jag ska lägga i detaljerna. Vi har ett partitur, kan man kalla det för, en ritning på var detaljerna ska ligga. Och Satsuko, min japanska assistent, hon har jättekoll på det där. Så hon ger mig detaljerna på handskar så här. Så då står jag vid båten och lägger i detaljerna. Sen har vi ytterligare en person som är också väldigt delaktig i att tillverka detaljerna, men vid själva gjutningen så kan man då få blåsor som stiger upp till ytan som är fula eller för stora. Och hennes jobb är att väldigt fort med acetylenbrännaren bränna bort de här blåsorna. Och sen har vi en viktig person och det är han som ska hantera de här tunga färdiggjutna grejerna, att förflytta dem ifrån gjutstället in på kylugnarna. Ja, det är ungefär gänget.